Samtidigt som jag skulle vara med och prata med dem.
Tensilia och Tulia. Och sen det mest krångligaste kom vid avslutet när alla skulle gå ut. Kina skulle starta kärnvapenkrig med Ryssland och inte komma ut före Ryssland. Och Ryssland ville komma ut före tyskarna. Engelsmännen ville absolut komma före svenskarna och så vidare. Men i slutet så kom vi fram till att spränga hål i väggarna för att alla skulle kunna komma ut samtidigt. Det är roligt att dansa och ibland kan det kännas lite så jobbigt och det är lite meningslöst om man hoppas det är roligt. Bara uttrycka känslorna och ha kul och samarbeta med om man har någon partner eller något eller komma in i stan. Inte så mycket för, jag kommer inte ihåg drömmarna. Men att man får någonting av dansen när man tittar på den. Att man känner någonting, att man inte bara liksom, ja det här var bra och inget mer. Att man får liksom tycka någonting om dansen. Tycker jag liksom att man har fått någonting av det. Att man förstår lite vad de vill säga. Det är också sånt som man vill säga innan någon dans. Det är viktigt allt och var, men det är väl också så. Jag heter Daniel. Hej, jag heter Novak. Jag har alltid dansat. Det är ganska roligt att dansa. Så att, ja, om 10 år så hoppas jag i alla fall att jag är en bra dansare. Jag dansar och dansar på opera. Jag vet inte, kanske i Amerika eller Frankrike eller New York, Sverige. Jag har två syster som heter Lisa. Jag skulle vilja förändra världen på något sätt. Kanske hitta på någon botan inte för en sjukdom eller göra någonting bra i världen. Okay. Jag heter Sofia Hansson. Och så har jag en dansdröm. Som är så här. Jag skulle vilja göra en koreografi med en pas de deux till mina idoler som så mycket Rexo. Den andra drömmen så var ganska liten. Jag kommer ihåg den tydligt. Och jag har backat ner utanför vårt hus. Och jag drömde att jag sprang ut med armarna. Och så sprang jag tillräckligt fort så lättare och så flög jag över trädkronorna. Så hade vi en fet och granne som jag trodde att var väldigt dum och som jag på kidnappade barn och flög i kapp honom och kittlade honom. Jag kommer inte ihåg drömmarna, men jag har mycket tankar när jag ska liksom sova och så. Tänker på död till exempel. Det blir alldeles kallsigt ibland. Det är inte så ofta jag drömmer, men om jag drömmer så brukar det vara så här konstigt när jag bor på ett högt berg. Att hela skolan kanske kommer hem som är helt konstigt. Ja. Alltid massa galna och konstiga saker. Jag kommer aldrig ihåg mina drömmar. Jag tror att det finns liksom en anledning till att man drömmer. Att liksom man kanske är något som man tänker väldigt mycket på just då. Och ja, att man kanske får liksom vara svag. Mina drömmar är ofta en blandning av allt som är väldigt aktuellt just då. Så det blir liksom som väldigt konstiga drömmar. Så det går inte ofta. Oftast kan man också klara mina drömmar. Liksom. Det kanske, oftast är det bara så att jag kanske kommer ihåg någonting som jag sagt i dröm. Det är så skönt med drömmar. Jag kan vara så här ibland. Jag kan bestämma mig för att jag kan flyga ibland, så försöker jag flyga i drömmen, men då kommer jag liksom i mitten så kommer jag ner det. Jag har försökt hoppa så långt jag kan så. Jag kan liksom bestämma lite grann i mina drömmar. Ibland säger jag bara mig själv vanligt på en vardag. Thank you.
Thank you.
Thank you.